Goedemorgen Olsson, dag ietsje allemaal. Nee, ietsje is weer. Met die komen ze staat hoor. Ja, te jeugd, hartstikke. Het waren goede kampen, ook ja, dank ook zo voor dat we komen gang bijna weer met dit non. Ja, ook heel voor ons dat binnen motor. Ja, niet als je maar spelen moet en liefst, maar als je mama ook gewoon motor. Zo is dat ook voor alle boer, ook heel prestatief. We zijn ook zo'n distant jar, zo'n distant down. Tid så som man skulle jag själv när jag i det så den neck bed ut jag tänkte ta kanske roligt att se just. Ja. Show det och Martin press vi spelade ut det är i jar. Man kan se att det spelade ganska lugnt liksom och går jar men var jag lugnt att jag skrutt framan för det. Ja, och jag lever vi är nu och säger ju det att då går och kan behöva smiss när går var nummer 2 och grejer nummer 2 nu så det bara är glad och stärka första plats då kunna. Och ärligt att du skulle vara värdjur täpare det jag besåg tappet, så det är alltid jag grejer. Okej, okay, nu ska du lyckas på att få silvermedaljerna. Så här får spelaren till täpiga, så silver har ju smärsen i hångt om halsen. Och här är det Gottfried Nolso, spelande vänjare som får silvermärsen. Så nu så är mynten här när jag lyser drar över sig ut, en Jordi Arie, nu är det silvermedaljen om halsen här. Gottfried, ta man hoxar om i fjör, ta var täpig attast av Ötlund. Och i år så blir det löst lite haltande i östen, men så har det ett arbete gått upp efter och är komna upp på toppen kan man säga och slupper i sig FN-finalen där. Ta allt kämt allt så är det väl helt avnöjt vi har det, säger man omtid. Nej, inte nu då går man hem och blir kallna nyra sönder så allt jag gör gott för det. Så jag har det att gråva och jag blir nog bättre och bättre och gör allt och är det. Och gråva första arbete, ja, arbete och gått upp efter och hette så resultatet att du är där ens fort nog. Här har det samma fall som kommande år och tar kommande alla så unga och träta ganska ett år äldre. Ja, nämligen. Det är ett unge som kommer för ett år mer erfarenhet. Jag vet inte hur det är hos manager vi är nästa. Nej, vi får så jam. Till lucka vi själva nu. Tack för det.